Tja och välkomna till en ny video. I den här videon har jag tänkt att berätta mina rekommendationer för bästa mikrofon för billigaste pris. Det ni antagligen har märkt är att de flesta köper typ en Blue Yeti eller en Blue Snowball som bara är en USB-mikrofon som du stoppar in i datorn direkt. Nackdelen med det är att du kan inte ändra ljudet mycket i den, plus att en Blue Snowball och en Blue Yeti är en mikrofon som tar upp allt ljud. Hela omgivningen och allting, så har du en bullrande dator bredvid dig så tar den också upp det bullret från den datorn. Så i den här videon hade jag tänkt att rekommendera en del saker här som ni ser framför mig. Eh, som är både billigare än en Blue Yeti och bättre än en Blue Yeti. Men det jag borde säga också är att de här sakerna är bättre för just voiceover, Let's Plays och allting där du behöver rusten enskilt och ingenting annat ska låta i ljudet. Okej, okay, så vi tar och börjar direkt så det första vi har är en mikrofon. Så den här mikrofonen, det här är en mikrofon som kostar 100 kronor och då tänker ni säkert att ja oh, men den är jättedålig. Nej, den är faktiskt inte jättedålig, men det är hur den behandlas som gör hur bra den blir. Så helt enkelt, den här kostar 100 kronor, den säljs endast i trepack så den kostar 300 spänn. Trepacket kostar 320 kr ungefär. Så om ni inte vill köpa tre sådana här så har Bering gjort en annan mikrofon som heter XM8500. Så det finns en lite, lite bättre version än den här som kostar 180 kr istället. Så den kan ni köpa ifall ni bara vill ha en istället för att ha tre. Men däremot, är ni typ tre kompisar som vill vi köpa en mikrofon så fungerar de här hur bra som helst. Och den andra har jag inte ens märkt någon skillnad på överhuvudtaget. Och det här är en dynamisk mikrofon. Och det är viktigt att tänka på det, för att en dynamisk mikrofon håller sin range runt här, ungefär. Så om jag pratar här, så låter det bra. Om jag pratar här, så låter det dåligt. Så det här är en mikrofon du vill ha nära munnen hela tiden, men det gör också att ljudet blir väldigt mycket bättre. Och eftersom du bara tar den här lilla bubblan runt här, så betyder det också att din bullrande dator, eller liksom bakgrundsljud, eller en, en skällande morsa, <laughs> jag, jag vet inte. Men allting eh, dämpas ner om det inte är mitt i den här bubblan. Så bakgrundsljud kommer inte låta alls mycket och det är det som gör den här mikrofonen bättre än en Blue Yeti när det gäller voiceover eller liksom let's place. För voiceover är i princip let's place, det är voiceover spelat liksom. Men, då kanske ni tänker 'men Marcus, den där var väl inte USB?' Nej! Den är inte USB. Den här mikrofonen är en XLR-mikrofon och XLR är det som brukar användas i professionella miljöer i princip. Så hur ska man behandla en XLR port? Det är det om många har många frågat mig för att de har köpt de här grejerna när jag har rekommenderat det. Bara att de har liksom inte, ja, lagt någon tanke i princip i att forska in hur de fungerar eller någonting eller hur de kopplas in. Så jag har fått många frågor, hur kopplar man in det här? Så jag hade tänkt att visa det också. Så det är det vi kommer att ta och börja med. Så hur kopplar man in en XLR mikrofon till din dator? Jo, så på bordet här så ser ni en dator ett mixerbord och en mikrofon här. De här tre grejerna tillsammans är det du behöver för att kunna få något ljud överhuvudtaget som är värt att använda. Du kan koppla in en XLR-mikrofon direkt in till datorn via mikrofonporten till XLR. Men du kommer få så lågt ljud att du kommer behöva höja det jättemycket och är det väldigt, väldigt lågt ljud som du höjer upp då kommer den lilla marginalen av brus som är där kommer höjas upp också och då kommer du få väldigt dåligt ljud. Så på något sätt måste du göra mikrofonen högre innan det går in i datorn och det är där mixerbordet kommer in. Så det här mixerbordet är det jag rekommenderar. Alla de här grejerna som finns här, förutom datorn då, <fills> finns på Thomans hemsida och det är där jag rekommenderar att ni köper det. För det är där jag har köpt alla mina grejer och det är jättesnabb leverans och allting så här, även fast det är från Tyskland. Så det här är Mixebord jag rekommenderar, det är en Xenix Q502 USB. Var noga med att det är USB efteråt för det kommer inte vara USB-port på de som inte har USB efter. Det finns en som heter 502 som inte har USB, så var säker på att det står USB där. Alla länkar kommer finnas i beskrivningen till de specifika prylarna här. Så, hur fungerar det här kommer ni säkert undra. För att det är jättemycket spakar och allting och liksom, ni kanske inte har koll på alla de här spakarna och det är förståeligt. Så jag hade tänkt att gå igenom alla de här spakarna också till slut när vi väl har kopplat in allting och så försöka få det att fungera. Men först så ska vi faktiskt ta och koppla in där. Så, mikrofon behöver självklart en mikrofonkabel. Och det är oftast en XLR-kabel. Så vi kopplar in XLR-kabeln i mikrofonen och in i mixerbordet. Så det är första... Här. Så där har vi kopplat in den. Självklart kommer du behöva ha en längre kabel, jag tog den här väldigt, väldigt lilla bara för att visa. Och sen när du har kopplat in den här, då går den in i mixerbordet. Mixerbordet kommer sen behandla den signalen. Det som är bra med den här är för det första, den har USB, så den, an den kan användas till dator direkt. De andra som inte har USB, då måste du koppla in en annan kabel in i mikrofonporten och det kan introducera, det kan introducera oljud helt enkelt. För att eh, datorn kanske inte alltid har bästa ljudkortet. Men den här kan användas som ljudkortsrätt. så att den kommer användas som ljudkort till datorn så fort du kopplar in den. Så det vi ska göra sen, är att vi kopplar in den här och det är en vanlig skrivarkabel eller vad ni nu kallar dem. USB Type B tror jag. Jag tror det är Type B där. Så vi kopplar in den i mixerbordet och så kopplar vi in självklart den vanliga USB kabeln in i datorn. Och där är allting inkopplat. Förutom en sak också, den här, det här mixerbordet ni kanske såg att det hade en extra kabel här. Den här kabeln, det är för ström, så den måste sitta i ett eluttag. Det är enda nackdelen med det här mixerbordet. Däremot rekommenderar jag att om ni är liksom rädda för att den här kanske ska ja, gå sönder eller Liksom smälta eller vad, vad nu som händer, vissa är väldigt rädda för att liksom laddare kommer typ explodera och såna här grejer. Om ni är rädda för det så rekommenderar jag bara att koppla ur den här kabeln varje gång ni inte använder mixerbordet helt enkelt. Eller ha liksom den här strömkabeln in i en dongel eller en förgrenare som du kan stänga av istället. Så du kan stänga av den varje gång du inte använder den, i så fall Jag har igång mina 24-7, och jag har inte märkt någon, alltså något problem alls med det. Jag har haft de här i eh, ett och ett halvt år till två år, eh, 24-7 inkopplare eh, Och de har inte haft något problem så. De kan bli lite varma ibland, men Förutom det så har det aldrig varit några problem. Det här är allting du behöver i princip. Men då kanske du tänker ja, men mikrofonen, jag vill inte att den bara ska ligga, ska jag behöva hålla den här den? Nej! Det behövs inte heller, för att det är, om du har den här setupen, mixerbordet kostar 520 kronor ungefär. Och den här mikrofonen kostar 100 kronor men om du köper den som är ensam så kostar den 180 Jag kommer länka båda i beskrivningen. Så om vi räknar med 180 eftersom de flesta antagligen inte kommer köpa tre mikrofoner, så 180 plus 520 kronor det, det är ungefär samma pris som en blue snowball. Och då har du mikrofon, fungerande mikrofon här du då. Men du har ingenting att ställa den på. Så du måste lägga till något pris till på något sorts stativ. Och du kan ha ett vanligt eh, mikrofonstativ, som står på ben liksom, eh, upp och bara ut till vart du nu är. Precis så nära munnen som möjligt. För att du måste ha den nära munnen. Eller så kan du investera i en sån här. Det här är helt enkelt en mikrofonarm. Så det här, ja nu, nu kan jag ta den, men den här monterar du i bordet och så är det en mikrofonarm som, kommer att montera åt det hållet. Och så är det, sätter du i mikrofonen i den här och så har du den här så du kan vrida hur som helst och liksom ha hur som helst i princip så att du bara kan lägga den bredvid munnen. Det här är de jag använder, men de här är ganska dyra, de kostar nästan 1000 spänn. Så den här kostar 960 någonting, och jag kan tänka mig att det kanske är lite för dyrt för många. Om det inte är för dyrt så är den här av jävligt bra kvalitet, ska jag säga. För, och den är väldigt stilren också, den har inga, den har inga kedjor eller liksom fjädrar eller någonting liksom på utsidan av den. Men, om ni inte har råd med den här, eller liksom ligger på en budget och vill ha det ännu billigare så, så finns det självklart billigare än den här. Den billigaste jag på Toman är en från Millennium, och jag vet att eh, Andreas eh, har den. Uh, och uh, den fungerar hur bra som helst också. Den får du till och med med en XLR-kabel, så du slipper du köpa kabeln. Kabeln kostar ungefär 50 spänn. Så om du köper den mikrofonarmen så får du hela den här uppsättningen för runt 1000-1100 kronor. Uh, vilket är mindre än vad en Blue Yeti kostar. Så det är bättre ljud och billigare än en Blue Yeti. Det är dyrare än en Blue Snowball, men en blue snowball kostar ungefär 700 kronor så om du vill lägga liksom 300-400 kronor mer på den här uppsättningen så kommer du få väldigt mycket bättre ljud. Okej, okay, så nu har jag satt upp mikrofonen. Jag har tagit och kopplat in den. Och nu hade jag tänkt att visa på datorn vad vi gör innan vi gör någonting med den här för att bara se hur bra det är. Okej, okay, så här har vi datorn. Vi tar och kopplar in den här USB-sladden. Ska se vi vad har USBn. Där, så. När vi har gjort det så kan vi gå in på den här speaker-ikonen nere i hörnet. Ta upp öppna inspelningsenheter. Då får vi fram den här. Och här... Så kan vi se USB audio codec är, är helt enkelt det här mixerbordet då. För att väldigt lätt kunna testa det här mixerbordet, för att se hur bra ljudet är och så vidare, så är det väldigt, väldigt rekommenderat att ladda ner Audacity. Vilket är ett gratis eh, ljudprogram. Don't audacity. Länken för det här kommer finnas i beskrivningen också. Så här har vi Audacity. Hur vi kommer använda det här är att vi kommer använda det här för att se ljudvågorna medans vi testar med mikrofonen. Så det vi kommer göra i princip är bara här uppe vid mikrofon kommer vi välja våran mikrofon USB audio codex. Är vad den antagligen kommer heta. Eh, sen kan vi höja mikrofonen här till max. Recording volume till max. Sen efter det så kommer vi ta och eh, bara ta och spela in. Så nu, medans vi spelar in, nu kan du se till och med att den hör mig, även fast jag har mikrofon jättelångt ifrån. Så jag ska ta vrida in den här mikrofonen och så fort jag kommer närmare här så ser ni att den den håller på att låta mycket mer, men den låter för mycket. Ni ser att jag håller på att gnistra så mycket det låter i princip. Så nu har vi kopplat in mixerbordet, vi har kopplat in allting som behövs. Vi har mikrofonen, vi har kopplat in USB-porten och allting och vi kan se att eh, själva mixerbordet syns av datorn. Även om du inte ser en reaktion på datorn så gör inte det någonting. Det kan bara vara någonting som är liksom knasigt med alla, alla spakar på mixerbordet och det är det vi kommer komma till nu. Så helt enkelt här har vi mixerbordet, alla spakarna här på kanske inte är satta till noll från början. Så börja med att göra det, sätt alla spakar helt rakt uppåt, förutom den här blåa, den ska vara på noll istället. Och den här gainen ska också vara på noll. Allting annat ska vara riktat uppåt, så ändra alla de spakarna först. De här spakarna, alla de här kommer vi inte att använda, så de kan ni glömma direkt. Det första vi behöver göra är att höja upp mikrofonen ifall den är låg och just nu, så på datorn, så verkar, det, den, verkar den vilja att jag ska höja den. Så att, och pratar jag ungefär i den här volymen, så ni, ni borde liksom prata i någon sorts volym som ni känner er bekväma med, liksom så ni pratar i videon i princip. Eh, och ni vill inte ha för högt i Audacity, och ni vill inte ha för lågt. Så att, det här tycker jag verkar bra. Så just nu borde mikrofonen vara helt okej, okay, så sett. Jag ska ta upp mitt eh, headset här. Ha alltid ett headset med er när ni testar det här. Ni kanske har hört ett eh, ganska högt bakgrundsbrus genom hela videon. Det är inte någonting som ni måste stå ut med, det är inte mikrofonen som är dålig eller någonting sådär. utan det var endast på grund av att vi hade 100% på mikrofonstyrkan i Windows. Så ta och sänk ner den till ungefär 80%, just nu använder jag 80% och det låter så här. Det enda jag har gjort skillnad är att jag har sänkt ner den till 80% i Windows, och jag har höjt upp gainen ganska mycket för att höja volymen på mikrofonen så att den eh, kompenserar det jag har sänkt helt enkelt. Men förutom det så kommer resten av videon låta med det bruset, men bara ha i åtanke om att det, det kan försvinna helt enkelt. Det kommer försvinna om du bara drar ner den här. Okej, okay, så på datorn nu så ser ni att ljudvågorna är ungefär där vi vill att de ska vara, men pratar jag högre, ja oh, pratar jag ännu högre så kommer ni se att de går lite utanför. Det, det är okej okay att de går lite utanför, men de får absolut inte gå utanför liksom på det här sättet. Så, försök undvika det där och dra ner gainen ifall ni behöver. Så det första jag borde säga är att just nu tycker jag antagligen de flesta av er att det redan låter bra och låter det här bra, Nöjer här. Ha det så här i så fall. En sak jag också vill säga är att Skype kan ni inte jämföra i. Ni kan inte ringa upp någon på Skype och jämföra ljudet, för att Skype har redan många av effekterna som både det här mixerbordet har, och andra effekter också redan imploderat i ljudet. Så om du sänker till exempel den här gainen så att det inte är lika högt i Audacity, för att Audacity visar exakt hur ljudvågorna kommer in i datorn Uh, om det är lågt i Audacity så kan det fortfarande vara högt i Skype, på grund av att Skype har en egen kompressor, vilket är en grej som höjer upp ljudet ifall det är lågt. Så du kommer helt enkelt få mer brus, men ändå lika högt ljud. Så att ibland kan det faktiskt vara bättre att höja, även ifall det låter för högt i Skype. Jag vet, det låter väldigt konstigt, men Tro mig, det här är det bästa sättet att göra det på! Så helt enkelt, testa inte Skype, testa i Audacity om du gör det själv, om du ska testa din kompis, använd Mumble eller Teamspeak och stäng av alla effekter som Teamspeak och Mumble ger, för att de har också faktiskt brusreducering och allting sånt där, stäng av allting sånt! Det ska inte behövas alls. Om du fortfarande skulle vara onöjd med hur ljudet låter den här, så finns det fortfarande mer saker du kan göra, alla de här spakarna är inte här för, liksom, för ingen anledning, så här har vi Gain nu har jag suttit den på så högt som jag känner att jag behöver för den här mikrofonen, ni såg ljudvågorna all, alldeles nyss. Um, om ljudvågorna är väldigt låga och ibland väldigt höga, och ibland väldigt låga och ibland väldigt höga, om du vet att du är en person som typ skriker väldigt mycket i videos och så vidare, det, det finns kompressorn till. Så helt enkelt, den här blåa spaken här, det är kompressor. Vi testar höja den till max bara för att se vad den faktiskt gör. Så just nu... Oj, det är väldigt för mycket högt här. Tänk på att vi måste mixa med att här så om kompressorn blir för hög, då får du ändra gainen Så använd alltid och Audacity när du testar ljudet helt enkelt. Nu, just nu har vi kompressorn på max, och det gör att ljudvågorna kommer vara mer konstant, även när jag pratar ganska lågt, eller om jag pratar ganska högt. Så den, den kommer helt, helt enkelt hålla volymen liksom i schack när det är så, men den höjer också det lite lägre så helt enkelt, brusnivån kommer också bli högre. Så du vill nog inte ha den här på max, men om du är en person som skriker väldigt mycket och också pratar normalt väldigt mycket, liksom, ja du kanske sitter och spelar CS till exempel, och du skriker väldigt mycket och sen liksom pratar normalt, och sen skriker väldigt mycket, och sen pratar normalt, då kommer det låta ändå helt okej, okay, som ni antagligen hör just nu. Men, de flesta kan nog ha den här helt av. Men den är därför ifall du behöver det helt enkelt. Så, om du fortfarande inte är nöjd, om du tänker att ja det kanske låter lite för basigt eller för diskant, eh, då kan du också ändra det i den här. Så helt enkelt, om vi skulle sagt att min, min röst var för bas helt enkelt, och vi, vi vill ha lite, lite mer diskant i rösten liksom sådär. I så fall, ifall det blir så, så finns det en equalizer här, två knobs equalizer, så det är high och low. Uh, low är bas, och hög är diskant. Så drar vi ner den här, drar vi ner low, så kommer den dra ner eh, basen och eh, just nu så borde antagligen låta som att jag har en väldigt, väldigt klen röst eh, på grund av att jag drar dragit ner basen i princip helt. Sen skulle vi kunna öka diskanten om vi skulle vilja ha mer i princip eh, radioröst, så sett. Eh, jag vet inte hur det här låter. Mer diskant, om, då kan du höja high. Om du vill ha mindre diskant, så kan du sänka high. Om du vill höja basen så kan du höja low, vill du sänka basen så kan du sänka low Så där har du de två som du kan ändra direkt. Allt det här ändras innan ljudet kommer in i datorn, så det här kommer att fungera med alla program Det kommer att fungera med Skype, Teamspeak, Mumble, Ingame, Touch2Speak -to eller vad heter den? Press to speak, jag tycker vi att vi har helt okej okay ljud här nu, så då, då släpper vi det där, rör aldrig det här bordet igen efter att ha suttit upp det en gång, för att om du rör det, om du sitter i Skype och tänker att åh oh, shit, ljudet är lite knasigt, och du ändrar medan du sitter i Skype så kommer du helt paja allting, då får du ta och kolla på den här videon igen och få det uppsatt igen helt enkelt. Uh, men i alla fall, jag hoppas det här gav er en lite klarare bild över hur det här mixerbordet fungerar. Det finns många fler funktioner med det här mixerbordet. Du kan till exempel göra så att du kan höra din egen röst, du kan till exempel göra att du lyssnar musik via mixerbordet så att du kan använda det här som ljudkort istället. Då kan du kan bara sätta ut ur jacket där. Um, du kan få ut ljud från det här till högtalaren mer. så jag också sitter på headset. Du kan koppla in fler grejer. Så du kan koppla in till exempel din dator, här om du skulle vilja göra Du kan koppla in eh, kanske en här ljudbräda som jag har i livestreams. du vet, när jag sätter på musik och sådana grejer. En sån grej kan du koppla in i den här. Eh, så helt enkelt, du har två stycken extra portar med andra kablar däremot, men det är extra portar så du kan koppla in grejer. Eh, nu har ni fått en guide på det här mixerbordet, och eh, hur bra det låter, och eh, jag hoppas det här Ja, hjälper er, det här kan hjälpa vloggar också till exempel, eh, om de skulle vilja ha bättre voice-over i någon video eller så vidare liksom. Allting som har någonting med voiceover att göra kan det här, den här setupen användas till. Om ni känner att några av era vänner skulle kunna ta del av den här videon och att det här kanske skulle fixa deras problem, eh, fast de kanske inte sett videon, så ta gärna och dela videon till era kompisar. Eh, och eh, ifall eh, ni känner att den här videon var bra nog, så får ni gärna ta och tumma upp videon jag vet, det är första gången jag har sagt att ni ska tumma upp en video Men det är bara för att det här är en guide och jag vill inte att folk ska få liksom ha, använda dåliga mikrofoner i sina videos Men förutom det, så tack så mycket för att ni kollat och vi hörs nästa gång, så ha det så bra, hej då!